Det syntes henne att hon var en själ, nyss född på jorden. I gråstensberget vilade hon som i sin vagga. Det var morgon och solen gick glödande upp. Hennes hjärta klappade av längtan till ljuset och livet. Hon såg allt klarare in i sig själv och kände där röra sig ett mäktigt liv. Hon såg sig om på gråstensberget. Och detta öppnade sig för hennes inre blick. Hon såg då en mängd kvinnor som hennes själ kallade systrar sitta så som hon i trånga celler i berget och spinna på sländor. Spinnerskorna såg om ömsom längtande, ömsom duvna blickar ut i den dimhöljda rymden sjungande på en entonig, vemodig melodi. Hertha fattade en innerlig ömhet och innerligt deltagande för dessa fjättrade själar. Men nedanom berget såg hon en mängd män som kallades lagmän gå vakt på det att de fängslade icke skulle kunna undkomma och bliva fria. Vad har de då gjort? Vad har alla vi gjort? Frågade Hertha bittert för att behandlas så. Hon tänkte inom sig att snarare än att leva så var det bättre att aldrig ha blivit född. Hennes själ uppreste sig och det grydde henne en mäktig vilja att befria sig och sina bundna själs systrar. Då flammade lågan i hennes hjärta högt upp, lyfte henne från jorden och lät henne högt över lagmännens huvuden sväva fram genom rymden. Denna känsla uppfyllde henne med glädje och hopp. Och hon tänkte, förbannelsen kan då hävas för mig och mina systrar. Och vår del kan ännu bliva bland det frias. Varmt välkomna till Fredrikas salong här på Årsta slottsmuseum. Jag sitter här med Ebba Witt-Brattström, författare och professor i nordisk litteratur vid Helsingfors universitet. Och med Parul Sharma, människorättsjurist, ordförande för Amnesty Sverige och även du författare. Varmt välkomna. Tusen tack. Tack. Själv heter jag Camilla Wagner och jag är ordförande i Fredrika Bremer-förbundet. Och vad ni nu tittar på, det är det första avsnittet av vad jag hoppas ska bli en lång serie av digitala bokcirklar med feministiska klassiker. Vi gör det här tillsammans med Årstasällskapet, Årsta slottsmuseum och Haninge kommun och alltså Fredrika Bremer-förbundet. Vi ska börja förstås med Hertha. Hertha som Fredrika Bremer skrev och gav ut 1856. Och det har kallats den svenska feminismens födelse. Tack Ebba för den fina läsningen vi fick inledningsvis. Mm. Vad var det vi hörde? Vi hörde kapitlet Herthas dröm. Och det borde nog, tycker jag, vara en standardtext. Det borde vara något som fanns i antologier i svensk ämnet när man läser i skolan. För det är helt sensationellt. Hon går i hennes själ som vi hör här när den går upp i rymden, när den är liksom ovanför det patriarkala samhället och lagmännen som vill hindra kvinnor att få utbildning och jämställdhet och så vidare. Så går hon ut över hela världen, över alla jordens olika länder kan man säga, och ser att kvinnor överallt är förtryckta. Så det är en, och så vaknar hon, liksom, hon blir så upprörd, hon får en sån vrede i sig så att det känns som det brinner i henne. Hennes hjärta, liksom, lågan i hennes hjärta blir till en mordbrand. Och så vaknar hon upp och då visar sig att staden där hon bor, Kungsköping, är alltså utsatt just för att det pågår en brand. Vi kan komma tillbaka till den, men den här drömmen är ju oerhört symbolisk på så många vis.
Jag tänker, det nämns systerskapet. Mm. Vad tänker du, Parol, i drömkapitlet? Jag fullkomligt älskar ju stycket där när man inser att hon svävar. Att det är en slags tillflykt. Och jag tänker att bränder är ju oftast i litteraturen en slags reningsprocess också. Mm. Jag tänker i mitt arbete, jag har träffat så många härta som drömmer om att få flyga iväg eller sväva bort ifrån det här dagliga förtrycket för att de just är flickor eller flickebarn eller kvinnor. Så att drömmens symbolik för mig var otroligt kraftfull. Men framförallt för att den är så viktig för kvinnor som lever i det här själsliga fängelset som ju är tema genom hela boken. Härta. Jag träffar många mödrar till flickor som visserligen är myndiga idag genom lag, men trots det inte får leva utifrån sina rättigheter. De är uppvuxna i länder där de anses vara myndiga genom lag, visserligen. Men de har inte rätt att äga mark, de har inte rätt att ärva, de har inte rätt att ställa frågor kring sina rättigheter fortfarande. Så det här själsliga fängelset som Härta beskriver också genom sin dröm och den frihetsönskan som hon har i sin dröm, det är något som jag ser väldigt ofta fortfarande i så många olika geografier. Men en liten vers som jag relaterade till alla de här mödrarna som jag träffar i mitt arbete. Oroliga mödrar, ängsliga mödrar som vill ge sina flickor rättigheter. Men på grund av att de själva inte har fått leva rättvist och på grund av att de själva har levt med det här själsliga fängelset så är de inte säkra på hur de ska förse sina döttrar med liksom, fri och rättigheter. Men jag tänkte på ett stycke om jag får läsa som jag relaterade direkt då till de här mödrarna som jag träffar i mitt arbete. Där Härta säger, å du mitt fädernes land, giv åt alla dina döttrar vad du nekade min ungdom, frihet, framtid, ett hem för andens liv. Nu är Härta så mogen i sitt processande, men den mognaden och det modet har inte riktigt de mödrarna som jag träffar i mitt yrke. Så Härta är viktig i allra högsta grad, oavsett var vi befinner oss i världen, upplever jag. Och varenda stycke i boken, och speciellt i det här drömscenariot, är ju fantastiskt. Det finns ju många symboler här, Ebba. Vad är det för symboler som, om man ska plocka ut de viktigaste som vi får träffa här? Men jag tänker mer att alltså, Härta är ju en idéroman, väl vår första stora i den svenska litteraturen. Det som jag tycker att det här stycket vill hamra fast, och det jag tror jag att du ska hålla med om här, det är att det är så att säga feminismen i sin linda. Det är nu den startar, det är nu det händer något, och det är internationell solidaritet. Det är alltså, Härta själv kan inte så att säga emancipera sig och frigöra sig utan att hennes bundna medsystrar, fångna själar och så vidare, själsliga fängelset du talar om, utan att de också följer med i den här processen. Så att feminismen har ju alltid haft den här solidariteten med andra kvinnor, inte bara med mig själv först, som liksom basen. Och det tycker jag hon får fram helt underbart. Sen vill hon ju också komma in i olika akademier och skolor och ta sig in på de här ställena där männen finns, som uppnår kunskap. När du talar om dina mödrar som du möter, så är det väl också det, den här drömmen om att flickorna, deras döttrar, ska komma vidare genom att få utbildning, är väl fortfarande en sån grund? Absolut. Utan tvekan. Du använder ett ord där som kanske alla tittare inte känner till idag, emancipera. Kan du förklara det?
På den här tiden kallas det ju för emancipation, kvinnoemancipation. Det betyder egentligen frigörelse, men det betyder också att kvinnorna ska emancipera sig till samma rättsliga nivå som männen. Upphöjas. Männen betyder, ja. Och det där är ju kanske emancipation har fått nog lite dåligt rykte, så där ungefär som integration utan att tänka på alla andra så att säga variabler i detta. Men själva tanken är ju kvinnofrigörelse. Systerskapet nämner vi ju här också, och att det är själens systerskap. Och boken heter ju inte bara Herta. Den har ju en alternativ titel, En själs berättelse. En själs historia. En själs historia. Och själen har ju en stor, det är en röd tråd genom hela boken. Vad tänker du om det, Parul? Lite grann på grund av min kulturella bakgrund från Sydasien, så där använder vi begreppet själen och anden väldigt mycket. Så jag blev väldigt lycklig när jag såg att det här var en själshistoria. För den symboliken är väldigt viktig. Dels som vi diskuterade tidigare, Ebba, det är en könslöshet också när man pratar om själ generellt. I alla fall från de traditionerna jag tillhör. Men sen också att det är ett begrepp som Fredrika Bremer själv använder väldigt ofta. Inte bara i litteraturen, men liksom i sina föreläsningar. Och för mig var det väldigt ovanligt att se det i ett svenskt kontext. Men hon, och det gjorde också att den användningen av begreppet relaterade hon ju också till andra rättighetsaspekter, som miljöfrågor till exempel, där hon menar att naturen också har en själ. Hon låg ju före tiden när det gäller djurens rättigheter, förstår jag också. Även där menar hon att djuren också har en själ. Så själabegreppet är så tacksamt när vi pratar om frigörelse och rättigheter. Så att för mig var det bara ljuvligt att läsa att begreppet används ofta av Fredrika Bremer i hennes texter. Jag tror att det kan också ha med det att göra att det var en stridsfråga som från medeltiden och framåt. Många vetenskapsmän som kliar sig och så här, i debatten om huruvida kvinnan kan anses ha en själ. Jag tror att hon kanske sparkar lite där. Ja, men där kommer också religionens roll in lite grann, tänker jag. Överlag också. Jag är inte helt införstådd med hur pass religiös Fredrika Bremer själv var. Där kanske du kan... Alltså på det sättet kan man ju säga att, måste man ju säga, det är ju det som gör den svår att läsa, Herta. Att det finns så mycket religion i den. Den här tidens feminister var tvungna att använda sig av religionen och av kristendomens idé att människorna är gjorda i Guds avbilder, så att säga. Och det gäller både kvinnor och män. Och så kämpar de för det den vägen. De är tvungna att göra det, för det är ett sånt oerhört stort och omfattande ramverk, särskilt för kvinnor, från början att lära sig kristna trossatser av det värsta slaget. Lydnad, ni vet, man ska ära sin fader och moder på det, att det ska gå en väl och så vidare. Den här, så jag tänker att Herta är lite grann också att vi kan ta tempen på den tidens samhälle. Det här var grundläggande för kvinnor. Det skulle vara, när männen läste filosofi så skulle kvinnorna ägna sig åt religion. Det var deras filosofi. De fick inte liksom börja reflektera utanför den. Så det är omöjligt. Och hon skriver den ju som en samtidsroman. Så 1856 så var det här sånt som alltså av kvinnorna var hjärntvättade i religion. Det är bedrövligt, men så var det. Man ser att religionen kan ju både stärka kvinnor i deras roll, men också försvaga kvinnor. Det är också i många gånger i de samhällen som jag arbetar i med mänskliga rättigheter och liksom försöka liksom arbeta för de kvinnorättsliga aspekterna, så noteras det ju ganska snabbt att det är ju någonstans så härstammar den här ägodelsresonemanget, att kvinnan alltid är antingen
sin pappas ägodel och gifter hon sig så blir hon makens ägodel. Att det kommer ju från någon religiös tradition som i sig härstammar i någon slags hederskultur eller hedersbegrepp. Så återigen, det är ju det som Hertha också resonerar kring. Så att, det är ju en så dagsaktuell bok. Ja, i det avseendet är det ju det. Ja. Men ja, visst. Om vi återgår till religionen i det här så det är ju väldigt vågat. Det är inte bara det som är vågat i den här boken, men i den här tiden att hävda att kvinnor inte bara är likställda mannen utan kanske att Gud har skapat kvinnan lite bättre nästan. Ja, men det är ju så intressant. Det är ju så här att Hertha träffar ju Yngve som är en framtidsman. Han är järnvägsingenjör. Och det är ju precis vid denna tid då, 1850-talet, som vi får järnvägar. Så det är verkligen så där jättemodernt. Han är en framtidsman, men han har också han är helt enkelt, ja, vad ska man säga, en Fredrika Bremer-förbundet man. En som inte bara respekterar kvinnor utan också ser kvinnor, vad de gör och vad de kan och kanske kallar det för en andlig höghet eller så. Men vad han menar är att han har sett att kvinnor besitter en annan kunskap, skulle jag säga. Genom den här långa traditionen av omvårdnad som har legat just på kvinnornas axlar. Ta hand om gamla, sjuka, barn och så vidare. Så har de någonting, en visdom, en livets visdom. Männen, de har pluggat till sig det, i den här klassen i alla fall. Så. Han har lärt sig upp sig till ingenjör, men han har också varit i Amerika. Och där har ju Fredrika Bremer just varit, det vill säga i USA, som på den tiden var kvinnornas... Alltså det var, kvinnor där hade mycket större rättigheter än vad man hade i Europa. Så han har sett någonting, det vill säga det är egentligen Fredrika Bremer som har gjort, för hon reste ju mellan 1848 och 1851 i Amerika. Hon var ju så världsberömd. Det är väldigt viktigt att förstå. Hon var absolut världsberömd. Man tog emot henne med folksamlingar. Man brukar ibland tala om Jenny Lind, den svenska näktergalen och hennes triumf då. Ja, men Fredrika Bremer, det var inte mycket annorlunda. Och hon fick besöka de stora, viktiga, både kvinnorna och männen. Och precis vid den här tiden så organiserar sig kvinnor i USA. Så det Yngve berättar, det var Fredrika Bremer egentligen skulle vilja berätta. Men hon använder Yngve, det är väldigt listigt. För på det sättet får hon ju in den manliga läsaren också som tänker, oj, skulle man kunna, man skulle kunna bli en Yngve här och se potentialen hos kvinnor. Jag tänker på det med Yngve, för hans roll förändras ju drastiskt från innan och efter branden. För i inledningskapitlet på den här balen, där han är ny i staden och blir liksom så här, de skannar av efter lämpliga kvinnor. Och då är han ju en av grabbarna, definitivt. Han vill inte ha en kvinna som har för starkt huvud och det ska finnas pengar. Och det ska, alltså han väl, det är svaj... Ja, han säger det ju inte, men han är i den gruppen. Ja, och fast han säger det väl någon gång också. Nej, men gå vidare då. Liksom, det är swipe left i Tinder-varianten här. hela vägen. Och sen så kommer ju då den här branden som symboliserar en... tänker jag, en ny start, en revolution. Mm. Och efter det så är det inte bara ett systerskap utan ett syskonskap. Ja, de bildar ett syskonförbund för att ta tag i också i de fattigas situation. Just så det blir ju en typ av jämlikhetsrörelse. Och det blir också tydligt tycker jag att Fredrika Bremer är inte bara en stor del av Hertha, hon är också Yngve. Mm. Ja, det är väldigt starkt också. Så,
Men apropå äktenskapet, för Fredrika Bremer gifte sig ju aldrig eftersom det var ju många kvinnor som valde att inte göra det av säkert massvis av olika skäl. Men ett starkt skäl på den här tiden var ju att man inte ville lämna sitt myndighetsskap till en man. Nu kommer ju inte myndighet för ogift kvinna förrän efter Hertha. Det är ju Hertha som skapar Precis. Den. 1858, så 2 år senare, blir ogift kvinna myndig vid 25 års ålder. Gifta kvinnor blir ju inte myndiga förrän 1921 när de går till val, alltså i och med rösträtten. Ja, alltså bara tänka det, bara så här, okej, nej, jag skulle nog inte heller ha gift mig. Nej. Skulle du? Nej, det tror jag inte. Jag tänker, det som är spännande i Fredrikas texter, det är ju att hon, jag vet inte hur hon ger inte kärleken samma utrymme riktigt som man gör ändå som författare från den tiden. För att kärleken är ju inte den förlösande kraften här. Du blir ju, även om du hittar eller finner den sanna kärleken, så blir du inte mindre förklarad. Så det tycker jag är väldigt intressant. Återigen, jag relaterar återigen till de länder och de samhällen som jag arbetar i. Det är ju ett faktum där också. Att även om jag gifter mig av kärlek så kommer inte mina rättigheter automatiskt till mig. Och jag tycker att det präglar hennes synsätt och det hon skriver. Och kanske också till och med hennes liv. Anledningen till varför hon inte gifte sig ens av kärlek. Men det är ju gissning bara, spekulation. Ja, när hon och Yngve så småningom gifter sig så är ju det när han är en bruten sjuk. Han är döende. Mm. Och hon har ju ända sedan branden vårdat honom. Och därmed haft någon typ av maktrelation. Så jag tänker att Fredrika Bremer kommer undan ganska bra i den här, att hon ändå ingick det här äktenskapet. För det testades aldrig i de vardagliga situationer där maktbalansen kunde, de emellan hade kunnat. Det är Hertha som gift sig, inte Fredrika. Ja, men precis. Men jag tänker att det är Fredrika Bremer som skriver och löser det på det sättet. Att hon aldrig behöver gå in i vad äktenskapet skulle kunna innebära för slitningar när det gäller den maktbalansen som de har. Hon säger också, som jag kan tänka mig ändå, att det är många kvinnor i världen som säger då att jag vill inte föda in en dotter i det här, utan jag måste ändra det här samhället. Och hon säger också till Yngve, jag har 2 kärlekar. Den första kärleken, det är mina systrar, att befria mina systrar. Den andra kärleken är du, och han accepterar det. Och så deltar han ju också hela tiden väldigt, alltså de har ju en relation. När han är borta skriver de brev, hon får låna böcker av honom. Det är ju en intellektuell, kan man säga, ett intellektuellt par, om man vill. Så när hon bygger upp det som är det andra stora i boken, som vi sa, det här temat med utbildning. Hon bygger ju en vardagsskola. Där flickor, en slags flickpension, flickskola. Och det var tidigt, det började komma ungefär då. Att kvinnor också behövde utbildning. Och sen har hon den här helgdagsskolan, där man samtalar. Och där också män får vara med. Och jag tror att det var väl det som låg, den låg ju till botten när man skapade Fredrika Bremer-förbundet. Och det är därför som det är den enda kvinnoorganisation, eller feministiska organisation, där män också får vara med. För det är Yngve som säger att han ber ju om det, att män ska också få vara med. Och då säger hon, ja, om du rekommenderar dem, det är liksom inte horder. Och där talar de om livet och filosofin och varat. Alltså samtalar på en högre nivå. För att spränga det själsliga fängelset som du sa så bra, Parol. Jag tänker på en annan aspekt som du nämnde, solidaritetstanken. Den tycker inte jag lyfts tillräckligt ofta idag när vi pratar feminism eller diskuterar. Nej. Eller i det feministiska samtalet. Den tanken upplever jag kommer från Fredrika Bremer på grund av alla hennes resor. För att den tanken har också
ett mångfaldselement i sig. För även om hon imponerades av rörelsen i USA och Amerika, så samtalade hon ju också med slavar och såg den förnedringen och det förtrycket. Så hon kunde ha flera tankar i huvudet samtidigt, upplever jag. Hon var i Palestina också och samtalade med araber där. Och såg liksom att mångfalden nog behöver vara del i det här spektrumet som hon vill väcka samtal och tankar kring. Det saknar jag idag lite grann när vi pratar feminism hemma i Sverige. För att vi pratar om som att vi vore en grupp systrar som är jämlika i tanken och i ursprunget. Och det är vi ju inte. Jag upplever att hon lyckades se individualismen i rättighetsspektrumet som är väldigt viktigt. Att det är olika rättigheter som är olika viktiga i olika geografier. Och feminism betyder olika i olika geografier. Och det är nog det vi behöver prata om oftare, tror jag. Alltså mångfalden i själva solidaritetsbegreppet. Alla bremer. Men också överhuvudtaget alltså använda solidaritetsbegreppet är ju ett problem. Ja, och idag blir det väldigt politiskt laddat när vi gör det. Nej, men jag håller fullständigt med. Men då vill jag också bara säga att i USA på den tiden så uppstod kvinnorörelsen parallellt med antislaverirörelsen. Så de var ju också hela tiden och från början motståndare till det slaveri som ju fortfarande var den stora institutionen. Precis. Vet ni vad den kallades? Mm. Den patriarkala institutionen kallar man slaveriet. Mm. Bara en sån sak. Mm. Mm. Att påstå sådant som att kvinnor och män är lika mycket värda och har samma eller liknande förmåga att styra och leda, det är ju kontroversiellt även idag. Mm. Hur kontroversiellt var detta 1856? Eva? Otänkbart var det väl, i princip. Kvinnans roll var att leda mannen, så att säga. Så att på det viset att i hemmet skapa, alltså hela den här kulten kring familjen och hemmet, den borgerliga familjen där kvinnan hade sin roll för att göra mannen mer mänsklig. Punkt. Kvinnan bakom mannen var positionen. Så när Hertha blir, så att säga, hon blir ju rektor för både vardagsskolan och Heldaskolan. Det är helt, helt otänkbart. Och är ju så väldigt länge. Ja. För Amalia, hennes kusin, får ju också en roll genom syskonskapet som bryter mycket normer. Och Amalia är ju... har ju ett oäkta barn, vilket på den här tiden var helt otänkbart. Och där tar hon ju stark ställning, vilket vad jag förstått också kostade Fredrika Bremer mycket av hennes rykte. Just efteråt. För att där gick hon för långt. Ja, hon menar att det finns inga oäkta barn. Nej. Mm. Det tycker ju vi är helt rimligt idag. Mm. Mm. Men då var ju det så... nytänkande att det var otänkbart. Mm. Ja, hon var en så kallad fallen kvinna. Hon gör någonting väldigt modigt där, Fredrika, ja. När hon skriver in Amalia som en person i en biperson, men en viktig biperson i den här romanen. Och då sätter hon också fingret på den här sexuella dubbelmoralen. Att barnets far som har ingen skuld, det är modern som får bära hela skulden. Så är det ju i världen fortfarande. Mm. Oh ja. Vad är det i Hertha som fortfarande är sprängstoff om något? Finns det något idag som... Ja, jag tänker... Vi pratar om Hertha-fejden som någon historisk företeelse. Jag ser Hertha-fejder framför mig, det som händer i Östeuropa nu och så i Latinamerika med aborträtten till exempel, apropå fallna kvinnor. Så jag ser att det är sprängstoff även idag. Vi kommer att se fler Hertha-fejder i olika parlament runt om i världen. Så att,
För mig är hela boken sprängstoff, för den är ju så svår att tugga i sig. Det är en tung bok att läsa. Men varje stycke har någon oerhörd symbolik som kan tolkas olika också, självfallet beroende på vem läsaren är. Men jag tror att anledningarna till att vi hade en hertafejd i vår riksdag, samma anledningar kommer att leda till olika typer av hertafejder i olika parlament i världen, tror jag, framöver. Och hertafejden, ska vi då förtydliga, var då en strid i riksdagen som kom efter boken och som sen ledde faktiskt till att ogifta kvinnor kunde bli myndiga. Om Fredrika Bremer levde i vår tid, vad hade Herta handlat om då? Ett sätt hade ju handlat om samma saker, men det hade varit ett annat porträttgalleri, absolut, man vill säga. Aha. Ett annorlunda Sverige också. Tack och lov. Precis, men också ur ett mångfaldsperspektiv, ett annorlunda Sverige. Idag har vi ett vitt spektrum av hedersrelaterade aspekter som försämrar utsikten för väldigt många kvinnor även i Sverige. Vi har religiösa och kulturella aspekter som vi måste ta hänsyn till när vi diskuterar feminism eller kvinnors rättigheter. Så att jag tror att Fredrika nog hade fokuserat än mer på den här mångfalden i solidariteten som jag då efterfrågar i den här nutida moderna diskursen kring feminism. Ja, hon hade kunnat lyfta in på ett helt annat sätt det som hon nu fick genom sina resor. Men det var ju att det fanns inte den mångfalden. Nej. I den tidens svenska eller nordiska samhälle. Precis, och det är så, den jag tror att hon, ja, den analysen den hade blivit fördjupad, ja, tror jag. Ja. Sen, det tror jag också. Och Yngve hade man kunnat ta rakt av, fast inte precis alla hans repliker. Men som typ så hade han passat bra även i en härta av idag. Men jag tänker att miljön som du var inne på, Parul, som ju är klimatet, hade den kärleken till naturen är ju också väldigt stark. Ja. Det nationalromantiken blomstrar ju, det känns ju så att man är i en tavla ibland när hon beskriver Trollhättan till exempel. Jag tänker i mitt arbete så hänvisar vi allt oftare när vi pratar om klimaträttvisa och klimatfrågor till ursprungsbefolkningar och hur de relaterar själen till det klimatet och själen, skogens själ, trädets själ. Men det är där Fredrika Bremer låg före sin tid. Hon hade ju liksom samma sentiment som de här ursprungsbefolkningarna har i förhållande till miljön och klimatet. Så att det tror jag absolut skulle intensifieras idag om hon fick skriva om Herta. Hörrni, vi behöver runda av det här. Jag känner att vi skulle kunna prata om Herta i flera timmar, och det behövs. Jag hoppas att ni där hemma tar er den tiden som ni känner att Herta förtjänar. Och vill ni ha hjälp till era diskussioner så kan ni fortsätta diskutera utifrån frågorna ni hittar på Fredrika Bremer-förbundets Facebook-sida. Och så, ja, litteraturbanken.se, där kan ni läsa all. Litteraturbanken.se. Fredrika har skrivit. Så finns Herta och massa andra klassiker att tillgå helt gratis. Så sätt igång och läs och hitta era samtal kring hur vår demokrati har utvecklats och vunnits och hur vi kan vinna fler vinster i framtiden. Så fortsätt att läs, och så ses vi snart igen. Ha det fint! Jag har förflyttat mig in till Fredrika Bremers skrivrum, och här står jag tillsammans med Björn Winneger som är ledamot i Årstasällskapet. Och här framför oss har vi en spännande pjäs. Vad är det, Björn? Ja, precis. Det här är ju då Fredrikas skrivschatull, som är ju
ska man säga, att det är väl som ett portabelt skrivbord helt enkelt som man kan ha med sig om man är på resande fot och ska skriva eller göra anteckningar och så vidare. Och det här hade hon med sig på sina resor helt enkelt? Ja, precis. Får vi förstå. Det har tillhört henne och har sedan gått i arv och kommit hit genom en donation. Så hon har väl, får vi förstå, haft med sig det här. Och vi vet inte exakt vad hon har skrivit på den, men den har troligen varit med henne. Vi har ju just suttit och pratat om boken Härta som ju kom till henne efter hennes resa i USA och Karibien. Kan man tänka sig då ändå att, med lite fantasi, att anteckningarna fördes som födde Härta just här? Ja, men det tror jag man mycket väl kan göra eftersom just hon hade med sig den här. Precis som du säger så går det inte att säga någonting helt säkert, utan vi får ju ägna oss lite åt kvalificerade gissningar här. Men det är mycket möjligt att delar eller första utkast till Härta skulle kunna ha skrivits på den här. Det är ju ingen liten pjäs direkt. Var det vanligt att man släpade runt på såna här? Ja, det finns ju många skrivschatull från den här tiden. Och förstås kanske inte någonting som, om man jämför det med en laptop, så kanske det är vanligare att man har det nu. Så det kanske inte är, det var ju väl just om man var en så resenär och verkligen var i behov av det, kan man väl tänka sig. Men den är ganska stor och lite otymplig, så hon har väl eventuellt fått ha hjälp med att bära runt sitt bagage, inklusive den här då. För den innehåller lite spännande delar, det är inte bara en skrivyta, utan den har lite speciella förvaringsmöjligheter också. Kan du berätta, vad har den för någonting med sig? Ja, precis. Den har ju här, som man ser här, så har den ju, utrymme här för pennor och andra saker. Det finns glasögon, ett litet utrymme för glasögon och bläckhorn och andra saker som en författare behöver på resande fot. Och sen finns det faktiskt då under skrivytan här, så finns det då små lönnfack som har en speciell anordning som man kan öppna då för vara saker som man inte vill, som är viktiga att ha med sig helt enkelt. Vad är det som är unikt med just det här chatullet? Ja, men jag skulle säga kanske två saker. Alltså, för det första att det är så förhållandevis välbevarat. Alltså det, och för att det här är väl då, chatullet är tillverkat förmodligen då kring sekelskiftet 1700-1800. Så det är i väldigt bra skick, och trots att man ser ju lite grann att den har lite spår av att ha varit med henne. Men att den ändå är så välbevarad. För det andra skulle jag säga att det också är att den har, det är en sån hantverksskicklighet med det här, att det finns just de här avancerade lönnfacken och hela hand, den är liksom, ja, det är helt enkelt ett bra hantverksarbete. Vet vi någonting om hur den kom till Fredrika Sego? Nej, vi vet inte mycket om det. Vi vet ju att, som sagt, bara ungefär när den är tillverkad. Mm. Så det finns inte riktigt någon dokumentation på hur den har kommit dit. Så man kan ju tänka sig antingen att det skulle kunna vara hennes far som har köpt den och haft den när familjen bodde i Finland. Å ena sidan, och att hon då skulle ha ärvt den då av sin pappa. Men man kan också tänka sig annars att hon har köpt den inför USA-resan, och då vet vi inte vem det är som har ägt den tidigare. Men vi vet ändå att den var kvar i familjens ägo, hennes ättlingars ägo, ända tills den kom hit, eller hur? Ja, precis. Ja, så det har gått via hennes syster, så har den sedan ärvts ner i generationerna och kom hit bara för ett par år sedan faktiskt genom en donation från familjen Enemark. Tack Björn för den här visningen. Vi kommer att komma tillbaka och titta på andra föremål från Fredrika Bremers hem och liv. Så på återseende!